Martin, vad säger du om den här bragden nu? Ja, jätteskönt givetvis. Jag har kämpat hårt, det ska jag säga. Det är vi inte ensamma om, men vi har jobbat hårt och med en kontinuitet över ganska lång tid i Linköping nu. Och har haft en talangfull trupp som vi har behållit i 3 års tid nu, som vi ser resultat av här nu. Så. Ja, skönt. Vad säger du? Tror du att det skulle gå så här långt? Alltså det är ju alltid svårt att säga, men vi har alltid jobbat ute efter att vi gör... Ja, vad ska jag säga då? Nu åker nästa in. Nej, men alltså det är svårt att säga innan en säsong. Om någon hade sagt att vi skulle vinna i omgång 20 och ha... Och vad är det nu? 18 segrar och 2 avgjorda, så det är klart att det hade väl varit lite väl mycket att hoppas på. Men att vi skulle kunna ha en möjlighet att utmana Rosengården guld, det trodde jag väl. Men, härlig stämning igen, men hur kommer det bli framöver? Jag tror att den här stämningen ska stegras lite grann på resan hem till Linköping. Så får vi se var det slutar.